Nej, nu kilar in och får sig vidare. Ja, det ska vi få det. Du har en strilla, va? Jag visst glömt mina så. Visst är det. Tack. Det är vår idag, har du märkt det? Ja, det är visst det. Om man ska inte jobba en sån här dag. Nej, det är ju vansinnigt. Vi sticker, hörru. Sticker och kommer aldrig tillbaks. Bara åker och tittar på världen. Är du med om det? Ja, det gör vi. Du jobbar hos Forsbergs, va? På lager. Inget vidare kul. Nej. Och du har väl sett vad jag jobbar? Ja. Det är kallt där, va? Ja. Vintern står det så frisageslav. Du. Har du sett Sången om kärlek? Nej. På Garbio? Nej. Skulle du? Vill jag se den med dig, ja? Och du, det vore hemskt kul. Ja, vi kan ikväll ska jag kunna fixa plåten. Fint, hörru. Men du, jag måste nog sticka nu, förstår du. Vi ses utanför strax vid 7, va? Fint. Hej! Ja. Ja, lite vår i alla fall då. Ja, fy fan. Var är den jävla grabben någonstans? Ja, han har försvunnit igen, men han ska få veta av att han lever när han kommer. Skicka in honom med en bunt fakturor när han kommer. Ja, ska vi göra. Den där jävla grabben kom iväg med paketet ålderdomshemmen. Jag lovade de skulle få sina koppar senast 3, någon ju 3:30. Ja, han får ju aldrig arsle vagnen. Och nu är han spårlöst försvunnen också. Ja, kör hårdare med Johan. Det ska inte vara något vilohem där ute. Kan jag ta upp lite av 53-erna från källan? Har du något kvar något? Ja, det finns nog. Om inte den där jävla grabben har tagit de sista och glömt att skriva upp det. Var i helvete har du hållit hus någonstans? Vad menar du? Man bara försvinner sig där om man får fråga. Ja, jag hade gjort jobb. I källan fort som attan och hämta upp några 53-er. De är slut. Jag sa ju det igår. Är de slut? Då ska det noteras, har jag sagt en gång för alla. Ja, men jag sa ju till. Inga bortförklaringar inte. Vi ska upp 28 också, ta ett par dussin. Men ska jag inte ta ålderdomshemmen nu då? Jo, det är ju färdigpackat. Och den där jävla grabben som alltid ska försöka slingra sig. Nå, hur går det med fakturorna? Vad grabben tar vägen? Han sprang och druckit kaffe på arbetstid nu igen. Ja, det är klart, men jag ska själv ta in fakturorna. Nå, fanns det fler 28? Ja, minst 10 dussin till. Ja, om man bara kunde lita på det. Man ska ju kontrollera allting själv. Som de där 53-erna. Har grabben slagit sönder någonting nu igen? Ja, de gled. Gled! Förresten, vad är mina fakturor? Hur ofta ska jag behöva påminna om dem? Ja, det hjälper ju inte att grina. Jag ska komma med dem själv. Vilka fakturer? Nya, oskrivna förstås. Månadsräkningen ska gå idag, men jag tar dem själv. Ta ålderdomshem istället och kör som Nadell i baken.
Erik! Stick någon gång! You may kiss me now, honey. Farewell, my love. We may never see each other again. Oh. Farewell, my love. Farewell. Tycker du inte hon var tjusig, va? Jo. Tänk vad en del har det bra i alla fall. Bor snyggt gör de. Alla är snälla mot dem. De åker omkring i nya bilar och så går de på såna här klubbar och dansar och... Titta vilken tjusig blus, va? Vadå? Här i fönstret. Ja, det var väl bra. Du måste hålla om mig så jag inte fryser. Du får kyssa mig nu, Harry. Vi måste nog tycka väldigt mycket om varandra, tror du inte det? Du, Monica. Jag är tokig i dig. Det är bara du. Bara du. Usch, jag fryser, hörru. Jag kan inte sitta så länge här till. Jag vill gärna att du håller om en gång till innan vi går. Du var inte ledsen på mig, Monica. Du är inte arg, va? Jag gillar dig, så. Säkert. Bombiström. Kom nu så går vi. Hej. Hej, kommer du redan? Jag tänkte fråga dig om du måste åka hem innan vi träffas. Det behöver jag väl inte, men... Du vet, jag jobbar klädd av gamla kappan och... Förstår. Jag tänkte vi skulle kunna käka hemma hos mig. Du vet, farsan är med i en båtklubb så, och de har årsmöte idag och farsan ska träffa några av gubbarna och käka med dem före mötet. Ja, därför så tänkte jag att vi... Vad fin du är, vad kul det ska bli. Nästan så vi borde gifta, hörru du. Du är så fin, du är inte lik någon annan. Du är precis som någon i någon film. Kom nu.
Åh, vad tjusigt ni har det, hörru. Tänk om man kunde ha det så här hemma hos mig med. Fast ungarna förstår ju allting. Vem är det här? Min mamma. Hon var väldigt sjuklig så hon dog när jag var 8 år. Åh, min stackars lilla Harry. Sätt dig, hörru, men så väntar på att fika ska bli klar. Det är ingenting, det är bara en liten sak till dig. Till mig? Nej. Åh, vad flottar de är, hörru. Tack snälla, Harry. Det var väl ingenting. Det är din strumpa. Känns så len den är. Det är ditt ben som är så lent. Det är ditt ben nu. Då behåller jag det här. Du får behålla hela mig. Jag stannar här. Jag nekar att gå. Jag släpper inte. Kom. Jag orkar inte. Det var en dålig igen. Hans mage. Hur ser jag ut? Bra. Syns inte vad vi höll på med? Nej då, gubben ser inte så bra utan glasögon. God kväll. Så det är Monica. Jag hoppas inte ställer till för mycket besvär. Visst inte, visst inte. Är du dålig? Ja, jag blev tvungen att gå ifrån. Ja, magen. Som vanligt förstås. Jag förstår inte. Man får väl lägga in sig snart igen. Men sitt och drick lugnt nu. Jag har mina plågor och dras med, förstår lilla fröken. Men det är bara som det är, så låt inte det störa inte. Ja, jag går väl och sitter mig där ute i köket så länge. Vi ska väl sticka då så han får gå och lägga sig. Följ med till porten, va? Fint. Hej. Tjena! Får du flytta på dig så folk kommer fram, va? Jag tror att tjocka nickarna skaffar sig en ny kille igen, va? Om du inte sticker och håller käften så blir jag direkt in till portis och snackar om vad det var så knyckte hans knark. Men det kan du väl inte göra, Nickan, lilla. Vi är ju gamla polare, du och jag, va? Flytta på dig då! Ja, jag sticker så. Du ska nog få vara i fred och tjala med din kille. Hej. Skulle ha spöerna, kom.
Det ligger en filt där ute i min kaffe. Jag vill hämta den och Busse. Vad är då? Där ligger en dubbelkola. Dela den med Kikki och Bertil. Gå upp nu. Snablet på då! Morsan, ni kan väl lägga hit striderna? Jag vet inte då. Kanske jag vet inte. Gå det! Gå nu! Aldrig. Stå inte där och häng bara linjen. Jag får titta. Men mer än trogen är jag mot dig. I mina tankar du är hos mig. Jag längtar till dig min älskling. Tjocka, du är mig kär. Du är mig kär. Vad kul på en snorhjärta. Du, vad ska du ordna då? Jag ställer här. Jo, hon har lite nypa i, va? Men för tjenare, har du byggt upp också på jobbet? Jag trodde jag började lagt av med. Ja, man måste få upp det lite knast och så. Tål inte de här gubbarna som ska springa omkring och nypas igen. Får vi sticka hem och nypa sina kärringar istället? Kanske inte lika kul förstås. Vad trött det här. Du, kom med mig jassa kväll. Ska man dra upp? Jag ska få... Sällan pysen, jag har annars röst stadigt. Du med. Alla gamla lösnummer försvinner. Till och med Pyre förlovas om dem. Har du hört det, va? Hallå, Nilsson. Svensson. Ja, det är lika illa det. Jag lovade basen redan att han skulle få försöka halvfalla på min bok. Pengar hade ni sagt. Jag raskar på nu då innan bolaget stängs. Nå, stämmer det? Ja. Jag hörs inte till. Hörru, om det är några dåliga så plocka bort dem. Ja. Jag ska hjälpa dig, jag ska räcka då. Och du ska följa med på landet över söndag. Jag ska få en halvpanna. Sällan så följer inte med dig någon mer. Det har man väl fått nog utav, va? Ska sticka! Ja, vi! Aj! Aj, okej då. Stanna här till fan kommer avlösen. Här har vi kvittot. Hörru Hasse, ska du inte upp och lägga dig nu, va? Jag har inte tid. Det är såklart. De dök. Jag smakar fint. Tjena gubbar. Ja, men pappa, vad är det nu då? Minns du ingenting? Nej, vadå? Idag är det precis 25 år som vi såg den första gången. Ja, visst. Jag tänkte att jag glömt.
Du kommer ihåg det, du. Jo det, och nu har jag med mig en tårta, förstår du, och en halvpanna. Det är så skojigt att du köpte tårta. Tänk vad ungarna ska bli glada. Ja, hedesgumma. Gamla hedesknyttes. Och den är ljud. Ja, det gick den åt helvete också. Man ska få läsa ett leva. Vi får ta fram talldankarna och fira jul igen. Snyggt, va? Rena julaftons. Och så har jag halvliten med mig. Hör, har du en saltgurka? Ja, det har jag i det skåpet. Vad menar du sparka på mina nya skor, va? Håll reda på dina prylar, Jänta. Följ förstås. Jag ska ge dig förfölja. Din uppkäftiga vanröv. Nej, grina inte nu, eller jag snavar ju, förstår du. Man blir ju så förbannad i ens egna... Jag blir så att jag ska inte vara dina besvär så länge må du troliga på supa med svan. Du vill jag tycker tillbaka på henne. Men... Hon blev visst arg. Vad är det, Monica? Det är farsan, han är inte klok. Ja, men gråt inte. Vad har han gjort då? Han slår mig. Slår han det? Jag har ju sagt att han är inte klok. Ja, men... Har du varit någonstans? Jag ringde till jobb och du var inte där. Farsan blev ju sjuk. Jag vill med till sjukhus, han ligger där nu. Ja, men då kan jag bo hos dig, vet jag. Det är inte värt. Du förstår, fastar har nycklar. De brukar städa hos oss ibland. De kan komma in när som helst. Jag går inte. Jag vill inte. Jag kan inte så. Vänta, det kan försvinna en chans. Du måste ordna det så. Jag väntar här ett tag, jag ska på till. Jag vill gå med dig. Vänta i farstun då. Ja, hon är där uppe. Vad nu då? Jag har lovat att låna ut min sovsäck åt en kille på jobbet. Han ska ut och tälta för han har fått en vecka ledigt. Så här före midsommar. Det är för kallt. Ja, men jag har ju lovat ju. Ja visst, ja, det var ju klart det. Ja, det rör ju inte mig heller så. Men underliga föräldrar, måste jag säga. Skicka ut sina barn och tälta innan det är varmt nog. Ja, då sticker väl jag. Ja, du var inte ute för länge nu. Ja, det tar nog en stund så fast. Det hinner kanske gå när jag kommer. Åh, säg inte det du. Jag har nog följt arbetet till närmare 12. Där är farsans båt. Kan vi bo i. Vad fint, hörru. Luktar lite färg, men det är inte så farligt. Vad blöt man är. Jag fryser väl om jag tar med kappan. Sovsäcken är varm. Skrynkla ner kjolen.
Ta av dig brallorna vet jag så du inte förstår pressveckan. Vad långa fina ben du har. Kom nu. Lampan. Nej. Vad är det? Klockan är 10. Jag försover mig. Det kommer bli ett jäkla liv på jobbet. Vis jobbar. Jag slutade förra veckan, ja. Du, jag struntar i jobbet. Ja, det är inte värt. Jag kommer strax efter 5. Du, jag köper med mig lite mat så kan vi laga här, va? Du, Harry. Har du en här spänn? Jag är alldeles black, så jag. Räcker det? Ja, jag vet inte. Hej då. Sköt om det då. Ja, så det är dags att komma nu. Ursäkta, jag försov mig. Ja, det är ett jävla sätt vi som har så mycket idag. Ett förbannat slarv, det var det. Ja, ska jag sticka ut med det där först? Nej, packa det där nu. Det är brådis med den orden och jag har annat att göra. Johan! Ja? Gubben är på väg. Okej. Nu ska du se på fan, du Birren vet att du kom för sent. Jaså, det passar att komma i alla fall. Jag hörde inte väckarklockan. Farsan är sjuk så jag är ensam hemma. Han är tillsammans med dåliga fruntimmer förstås. Han slår för den där lilla runda subban i grönsakslagret. Läggs inte i det som inte angår, kamrer. Va? Det var det värsta jag hört. Svarar ni också? Ja, den där jävla... den där grabben är alldeles omöjlig. Den där ton passar inte någon. Förresten har det varit flera klagomål på er sista tiden. Det är bäst ni sköter det. Ja, den hör du. Jag har gjort vad jag kunnat. Man får ju inget annat än skällning. Det är lika bra att sluta med detsamma. Ja, det ska väl vara en veckas uppsägning i alla fall. Ja, det spelar ingen roll. Vi låter pojken gå. Ja, kamrern kan ju skriva ut ett tjänstgöringsbetyg. Ingen lön för den här veckan förstås. Men semesterersättning måste vi ju lämna. Ja, då är det klart här. Ja, sätt igång nu. Nu får du packa själv för nu sticker jag. Vad i helvete nu då? Vi som har så mycket jobb idag och jag kan inte jobba över. Kan väl inte jag hjälpa er? Johan, jag har en liten... Ja, jag kommer. Monica,
Monica! Hej! Hej! Nu kan vi göra det här. Sticka vart vi vill. Ja. Kommer du ihåg vad vi sa första gången på fiken när vi snackade med varandra? Bara resa, sa du. Nu kan vi det. Strunta alla som bara vill jävlas med oss. Jag hatar dem. Så de får gälla varenda en. Alla de som vill hindra oss och vill att man ska krypa för dem. Nu kan de jobba med sina grunkor bäst de vill. Vi är inte med. Kom så sticker vi med samma öre. Skynda dig. Kom då.
vakna. Skynda dig på. Jag försover mig. Jag har inte försovit mig. Nej, fikat är färdigt, hörru. Jag kokte själv. Kunde du klara kök? Ja. Vad duktig du var. Kom nu. Kan du tänka dig att de jobbar hos Forsbergs nu, va? Ja, nere i min gamla källare, va? De drar in lådor och väger upp och dammigt och smutsigt är det. Vi har gjort uppror, Monica. Mot dem. Alla de andra. Du, kommer ihåg den novellen vi läste igår? Den laglösa Elsa. Oj. Oj, oj, oj. Jag blir tjock.
frysa ju. Ja, men det gör ingenting. Du är den finaste av dem alla fall, ser jag. Kom nu. Du, vi sticker. Jag vet hur mycket finare brukar. Kom då. Vad sa bruden? Kom med vad som helst, men inte på orden. Är det inte Lelle? Nej, du är inte klok. Kom nu. Du förstår, jag var alltid så ensam på något sätt. Min mamma blev sjuk när jag bara var 5 år. Så var hon sjuk tills hon dog. Jag var 8 då. Farsan, han blev nog lite konstigare där, tror jag. Han blev så tyst. Ja, och han kunde hemma ensam, han och jag, om kvällarna, och ingen sa någonting. Vi bara satt. Jag har aldrig varit ensam. Vet, vi är så många hemma. Småungarna, de bråkar och förstör allting. Farsan, han ölar och är på snusen och kommer hem och bråkar. Ibland slåss han. Fast han är rätt kul med. Du har nog alltid skojigare än jag. Monica, jag tänkte börja plugga om kvällarna. Man kan bli någon sorts ingenjör om man håller på tillräckligt länge. Du vet, jag har alltid varit intresserad av motorer. Jag lagade båtmotorn förra hösten, inte ens farsan kunde klara. Du, om du blir ingenjör så gifter vi oss igen. Det blir väl kul, va? Ja. Jag tror jag ska ha barn. Tror du? Mm. Ja, men jag måste åka härifrån med samma. Jag måste åka hem och börja jobba och klara upp allting. Du måste ha riktigt käk. Nej, jag åker inte tillbaks. Jag vill ha den här sommaren precis som den är. Harry, jag vet ingen som är så fin som du. Monica, vi måste göra något riktigt av livet. Vi ska bara tycka om varandra, du och jag. Och jag ska plugga och jobba så jag kan få en hygglig lön och vi kan gifta oss. Bo trevligt och fint tillsammans. Vi och den där som kanske kommer. Du jobbar och så kommer du hem och så har jag maten färdig. Sen ska vi ha små fina barn som vi ska gå ut och gå med på söndagarna. Och jag ska inte behöva jobba utan jag ska bara vara hemma och passa barn och gå ut och gå med dem och vara snyggklädd. Vi ska ha det fint ihop, Monica. Vi ska alltid hålla ihop. Bara du och jag.
Vänta, låt mig se. Nu går det fint, så kom nu. Aj, vad du är klok. Försök att följa med lite grann då. Du håller ju inte takten, Jo, det gör det ju du som klampar på. Nu går det så. Nu, titta. Vad gör du? Båten brinner. Va? Det är någon där. Se på... Åh, du ser ut, hörru. Titta. Men det blöder ju så hemskt. Men du... Monica, våran granne flyttar. Helan går, sjung hoppar alla la la le. Helan går, sjung hoppar alla le. Och den som inte hela tar, han heller inte halva får. Helan går.
Stekt svamp och kokt svamp och svampsoppa, svamp hit och svamp dit. Om vi fortsätter på det här viset så blir lillherren svampen eller vad vanlig unge. Vi måste hitta på någonting. Vi borde nog sticka hemåt i alla fall. Nej, det vill jag inte. Men du måste ha riktig mat, och vad ska vi göra? Du, kom ihåg att trädgården såg han kvällen. Ja. Äpplen är i alla fall bättre än svamp. Du, jag tror de hade potatis där också. Tänk om vi åker fast då. Det var ju ingen som såg jag snodde mjölkflaskan i vägen fast som du var så himla skraj då också. Det är klart att du ska ha mat, men... Om du inte törs så stick ensam. Jag kan nog fixa båten själv nu må du tro. Det är klart att du inte ska åka ensam. Om du så sticker det. Det skulle vara mörkt. Det är ingen där ute nu i alla fall. Men det är lördag. Då åker folk ut i sina stugor. Ja, men den där såg ju så övergiven ut. Vi kan väl titta åtminstone. Ja, titta kan vi alltid. Kom då. Håll dig stilla bara. Håll dig stilla bara. Där. Håll dig, så lätt går det inte flicka lilla. Kom in bara så får vi titta lite närmare på det. Jag höll på stadigt hela när jag kom. Jag trodde först att det pratade att det var en råtta, men jag red så jag tappade ju mjölkflaskan. En stor råtta det. Jag tror nog det blir bäst för dig själv, men jag vill låta polisen ta hand om dig. Så. 247. Hallå? Hallå, ja? Det är Erik Länsman. Ja. Jo, det var så här. Det var så att jag skulle vilja... Vad heter det? Ja, just det. Ja. Tack så mycket, Länsman. Tack. Jo då, han gav sig iväg med detsamma. Det är ju inte mycket mer än 10 minuters väg hit med bil och dessutom så visste han som väl var precis var vi bor. Så det blir nog att ligga i finkan i natten. Men kanske inte var första gången det. Mm? Vet du? Passar det inte? Nej, jag tror nästan man får lugna ner sig med en öl ovanpå det här. Det var inte! Nej! Vad är det? Göran! Jag kommer, vad är det? Osäker Göran! Vad händer då bara?
inte och hjälpte mig för? Nej, du, jag visste ju ingenting, inte vad det var eller någonting. Du kunde väl förstå att jag tog fast? Du skulle ju stanna i båten. Jag trodde du tog några äpplen in till. Hade jag suttit kvar i båten så hade vi inte fått dem stekete. Det var för riskabelt. Jag måste ha ordentlig mat, så kan inte du fixa så måste jag göra själv. Vad gör ont i boken? Jag tror jag vrickar. Detta ska jag titta på. Nej, det gör ont. Låt bli. Det är nog inte så farligt, det blir säkert bättre. Vad trött fanns. Jag ska. Allting är på tok, jag kläder har jag ingenting. Det blir nog snart bättre för oss. Du. Vi kan inte fortsätta så här. Vi måste komma i ordning och gifta oss. Jag måste börja jobba så jag kan försörja oss. Oss alla tre. Jag vill inte åka in tillbaka till stan. Det vill inte vara kvar här heller. Det börjar bli kallt nu. Jag vill inte. Jag förstår inte med dig på station. Andra har så tråkigt. Monica. Vi har ju varann. Har inget te kvar? Nej, det tog det sista igår. Rödspriten i köket är slut också. Vi får vänta tills vi kommer till stan. Vi har haft en fin sommar i alla fall. Och idag blir allting annorlunda. Tänk att komma till stan igen, va? Du, vi har inte varit på bio så vi såg Flickan som var en dröm. Nej, sen har vi drömt själva. I stan här. Vi är hemma igen. Vi ska klara det. Vi ska visa dem att vi kan klara oss. Men jag har fått någonting att jobba för, Monica. Och nu kan jag jobba.
Ja, kyrkoherden förstår. Min bror har ju varit sjuk i snart ett halvt år och ligger på sjukhus. Och nu är jag på ett vilohem. Och därför måste jag ju ta hand om de unga lite. Och nu är det så som kyrkoherden kanske förstår att fröken Eriksson väntar en liten. Och om de också är väl unga så vill de förstås gärna gifta sig. Hur gamla är de unga egentligen? Ja, Harry har ju nyss fyllt 19 och flickan är inte 18 än. Jaha, det är ungt. Det är mycket ungt. Ja, vore det inte för barnets skull så. Men så nu tycker vi gärna om unga med. Ja, förlåt mig. Kyrkoherde Lindevall. Jaha, ja, god dag. Jaså? 18 000. Jaha. Jo, jag ber, ja. Tack. Ja, fru Lindström vet förstås att de måste gå till Kums. Nu har inte vi de pappren här. Ja, den saken är klar. Alla papperna finns här. Så. Varsågod. Och nu hade vi ju hoppats att ungdomarna först skulle få klart med lysningen. Och sen få komma upp till kyrkoherden och bli vida i all enkelhet. Ja, jag förstår. Nå, då är det några papper som vi måste fylla i här. Kanske... Ja, var inte orolig du. Det kanske blir tvillingar. Ja, de ringer med detsamma, det är färdigt. Hallå? Ja, han är här. Nu lugnt. Ja, det är lugnt. Ja. Så det gick bra. Så mår bra. Ja, klockan 7. Tack så mycket. Tack. Blev det någonting? Eller var det bara luft? Jodå, det är en flicka. Och det gick bra. Lite över 3 kilo väg. Så. Stig iväg nu. Det går inte här och skrota. Du vill inte ha någon som kapar fingrarna. Kom igen, det var mitt i. Nykter. Gå hem och sätter på det bästa sviden. Så ska du köpa blommor. Du ska köpa nejlikor. Röda nejlikor? Nej, du som är så ung ska köpa gröna. Harry! Hej. Hej! Hur mår du? Jodå. Vad fina blommor du har. Du, är du ledsen för att det blev en flicka? Förstår du att jag inte blev? Så det blev ingen lilla Harry då? Hon ska heta Monica, va? Nej. Jag tycker Jun är mycket tjusigare. Jun Monica. Ska du gå och titta på henne då? Mm. Så ja. Nu ska lillan sova. Lillminka. Men lilla flicka, sov nu.
få henne att hålla tyst. Försök du så kanske det går bättre. Nej, hon somnar väl snart. Enligt Pythagoras sats är A2 plus B2 lika med C2. Alltså är sinus kvadrat plus cosinus kvadrat lika. Ni gör klokt i att nu repetera det i ett sammanhang. Monica, vakna, klockan är 7:30. Du behöver väl inte väcka mig på det? Fast det kom ju hit, minns du inte det? Jag tål inte. Vad tjatar om sin ordning och ordning. Du ville ju själv, ja. Klart det är skönt att hon tar hand om ungen medan du är borta. Du, stoppa ner dem här va? Klarar du det nu då? Ja, så fett blir det väl inte. Du kommer hem på fredag igen va? Ja, det är meningen. Du, jag får 25 spänn om dagen i dagtraktamente. Det kanske blir lite kosing över. Varför ska vi inte ha så viktigt med pengar för? Det kanske blir bättre. Vänta ska du se när jag blir klar med pluggen, Monica. Då ja. För nu har vi det nu då. Jag drog på bio en gång. Man lever som en gris. Jag kan nog festa när jag kommer hem kanske. Vi kan väl inte festa. Förresten så har jag ingenting att sätta på mig så det är så. Jag ska göra vad jag kan! Du, glöm inte bort att betala hyran. Det var absolut sista dagen idag, du sa. Men jag skulle behöva en ny kappa jag. Du får åka du. Jag får gå här hemma och ha det trist. Du, ta det lugnt de här dagarna nu när det slipper jul. Och så glöm inte bort att låtsas för faster att du har börjat jobba. Nej du. Det var en fin idé jag med va? Jag blir tokig med att ungen här natt och dag. Det känner vi nog. Goddag fast. Goddag. Jag var så säker, nog ska jag klara av det här alltid. Fast det var ju länge sedan ens egna var så här små. Kalimi. Det var hyggligt då fast. Ja, man måste ju hjälpa lite. För det var väldigt roligt att du fick det där uppdraget i firman. Ja. Ja, sköt om det då. Samma hör.
Stockholm central nästa. Snart hemma nu. Ja, det ska bli skönt. Det behövs som vi har snott. Ja, jag tänkte vi kommer aldrig kunna montera upp den där på en så liten plats. Jag vet inte fan hur det gick till egentligen. Du grabben, är du trött? Nej. Ja, det vore inte så underligt i så fall. Ja, tidigare man hinner vänja sig. Det är tredje gången du är med oss, man. Lund skulle bli fast i det här jobbet, va? Snacka med inte gör. Killen kan ju jobba. Ja, Anders Pettersson vi hade förut. Han smet ju varenda gång man vände ändan till. Och tiden röka gjorde den jäveln. Ja, visst, det är föröjelsen. Det har gått bra in i gänget. Jag ska tala om för att vi gillar alla. Det är fan vad stan är snygg i alla fall. Den kan inte alltid lika kul att se. Nej, stå inte och dröm nu, gubbar. Du, om du hejade på kan du hinna krypa ner till gumman din ett tag innan det är dags för att gå till jobb. Ja, vilka ögon de kommer att göra då? När man kommer hem en hel dag tidigare än man har beräknat. Jag har alltid jobbat undan riktigt för att komma hem, kommer de att säga. Och så har det alltid längtat riktigt efter. Kanske du blir så glad att bli överraskad. Det är kanske någon annan som passar på att krypa ner. Ja, stan. I alla fall stan. Tjena som satan. Jag bryr mig inte om det. Du får göra som du vill. Det har du gjort länge nu. Det kan man inte snacka med. Stå det där och glo!
Vi ska nog skiljas, Monica. Vi kan inte fortsätta så här. Du tycker alltihop är mitt fel, men det är det inte. Samma vems fel det är. Du har aldrig brytt om mig. Bara pluggat och håller på med ditt. Ja, jag har väl det. Det var ju för att vi och Lillminka skulle få det bättre. Du bara tjatar om att spara och spara. Fast vi lever som grisar och inte kan köpa någonting. Men en ny dräkt köpte du i alla fall. Ja, jag vet att jag tog hyrespengarna, men jag måste väl ha någonting att sätta på mig, va? Vi kan bli vräkta vilken dag som helst. Men det gör väl detsamma nu i alla fall. Jag skiter i det, jag orkar inte höra på ditt nej. Jag orkar inte, jag orkar inte! Jag skulle orka skaffa nya pengar till hyran, det tyckte du, va? Det var du som gjorde att jag fick ungen, så det är så. Annars hade det aldrig blivit så. Monica. Jag orkar inte nu. Jag vill sova nu. Vi får tala imorgon istället. Vänta, ska jag hjälpa. Så. Och ful jag blir också. Vi måste försöka reda upp allting, Monica. Jag vet inte varför det har blivit så här mellan oss. Du har aldrig brytt om mig. Bara pluggat och håller på med ditt. Men jag vill inte gräva ner mig. Man måste väl ha något kul så länge man är ung. Ja, men jag har gjort det för vår skull. För att vi skulle få det bättre sen när jag blir klar. Skit på det, du. Du då? Du då? Många killar har du dragit upp hit egentligen medan jag var ute och ordnade biopengar åt dig, va? Du då? Vad har du varit då? När du till och med låg här med den där idioten Lelle. Vad kär. Slå mig inte. Slå mig inte. Monica.
grep alltihopa det. Bra, sitt och ohyggligt. 5 för alltihopa. Ja, jag ska vara tacksam för att vi transporterar bort. Men lampan där gav ju min man nästan 50 kronor för. Och sängen här, den är väl inget. Jo, 7,50 då. Jag har inte ett öre med dig. Vänta, ta. Tack så mycket för att faster tog hand om Lill-Monica. Då tar jag hem henne då, som jag sa. Nej, men inte kan väl ni 2 ensamma karlar? Jo, jag vill ta hand om henne själv. Ja, det är ju ditt barn så. Och när modern inte vill så. Ja. Hörrni, det där med 7,50 det kan ta man för att det går inte alls det. Det är väldigt på några saker gedigna. Det här kommer 10 kronor, inte ett öre mer. Ja, ska det bli affär ska vi inte. Då ska jag be att få ta hit det här. Aldrig i livet, det är det enda som är värt något. Har du hört man går? Hör ni vad jag säger?